Ja, men hej och hallå alla glada italienare. Nej, jag skojar. Det är väl inga italienare som kollar på den här skiten. Jag tänkte bjuda på en liten Search and Destroy-match som gick lite sisådär. Den gick ganska snabbt. För mig i alla fall, eftersom jag dog där. Nu kändes det som att det var en liten halvdålig match för oss. Men det kanske vänder, det vet man inte. Förmodligen, eftersom jag har med den som en liten film, så kanske den vänder. Vilket det var lite tur att den gjorde då, kanske då. Här ser ni lite min loadout, min uppställning, mina classes, allt möjligt, vad ni vill kalla det för. Här har vi Russian Vodka som springer som en tok. Jag tänkte jag skulle testa och lägga på ett filter på den här matchen så det skulle se lite coolare ut. Som ni ser, ser ni vad coolt det ser ut. Ser lite coolt ut. Vilket ställer du upp på det? Ja, i alla fall. Klockan är ganska sent nu så att det är därför som jag bara babblar på. Jag tycker om att babbla på. Det är liksom min grej att babbla på. Ja, som sagt, Medal of Honor beta montage kommer på tisdag. Och just nu så verkar det som att det är ganska mycket, att den är ganska buggig. Så jag hoppas att den kommer bli bättre till på tisdag. Eller till på måndag, tror jag. Jag vet inte riktigt när vi får tillgång till den. Kan vara måndag, kan vara tisdag, beroende lite grann på hur det ligger till då, sådär. Men jag tror att det kommer bli bra. Då är det dags för andra omgången. Som sagt, det var ganska snabb match där, så därför så kör jag hela matchen utan att dra fram och tillbaka och klick hit och klick dit. Nu ska vi se hur det går. Ja, som sagt, Capture the Flag har jag fått förfrågan om och sätta upp. Och den kommer dyka upp senare. Jag ska försöka få till en dubbel kommentatorspår med det. Med Pelle RPG. Vilket jag hoppas kommer funka. Än så länge har jag inte gjort så jäkla mycket nytta i den här matchen. Jag har dött en gång och inte någon kill. Så tänker jag att nu att den här matchen kommer gå lika åt helvete som vanligt. Det kommer gå riktigt piss. Klockrent åt skogen. Fy fan. Nej, jag skojar bara. Det kommer säkert gå bra, tänker jag. Titta. Jag sitter här och väntar. Det var bara för att bli skjuten där förut, så tänkte jag, då måste jag vänta på att de ska komma. Men det är ingen som kommer. Det är aldrig någon som kommer. Hur ska det gå? Spännande. Och nu tappar vi bomben också. Ja, ni kära barn. Ja, vi får se hur det går helt enkelt. Har ni några andra önskemål förutom Capture the Flag? Ja, just det. Jag skulle ju faktiskt kunna sätta upp vår Capture the Flag som vi lyckades få till i en private mod. Den ser lite kul ut. Ja, jag gör det. Jag tar och lägger upp den. Det kommer inte vara något kommentatorspår, utan vi lägger bara upp den rätt som den är bara. Rätt som det är, utan någon kommentator, det är bara att köra på. Det var faktiskt en ganska rolig match som vi körde där. Lite kul måste jag säga, att få superfart när man springer. Framförallt på Capture the Flag, kan ni tänka er. Springer hur snabbt som helst och så har du Capture the Flag. Och ja, det är roligt. Det är en bra match. Eller bra och bra. Den är lite rolig, lite intressant. Vi ska få se den senare. Kanske till och med ett tag efter jag har lagt upp den här. Jag är även typ färdig filmad med mitt montage också, så det funderar jag väl på att lägga upp. Vi får se när det blir. Jag har inte bestämt mig riktigt än om jag ska överösa den med effekter och grejer. En effekt kanske. Boom! Right in the backhead, motherfucker! Så kan det gå när man springer förbi Ninja Master Jurgas som ligger och solar bakom en låda. Då kommer det fram någon sådär och så kommer Jurgas och så kommer den och skjuter den i nacken. Ja, men det är bra. Och
Nu är jag tydligen en ensamma kvar här. Hur ska det gå? Jag har två fiender. Jag ser dem på radarn. De är ju på samma ställe. Hur dum får man vara, så att säga? Stå på samma ställe. Här kommer första. Åh. Ska vi se om vi hittar andra då? Jag tänker att jag går upp här. Åh, där ser jag honom! Där ser jag honom! Åh, dum med Jens. Ja, där tar vi den sista. Sen är det bara disarma-bomben där. Så länge det inte finns någon claymore grej, men det brukar det inte göra. Capture the flag-matchen kommer att vara ren, som sagt. Ingen sån här cool effekt som jag lagt på här. Det är säkert jättedrygt att titta, och det kommer säkert få många som skriver: åh, vad drygt det är att titta. Det är så drygt att titta. Men ni får stå ut den här matchen. Eller också är det bara att kolla på någonting annat istället. Här får jag bara en. Det var lite fel. Men jag lyckades få en i alla fall, och det är bra. Och så slänger vi care package. Och nu har de plantat bomben. Den bomben blir plantad. Jag har en helikopter. Det är väl lika bra att lägga ut den. Det står ju 3-1. Den landar på lite. Åh, ska vi se då. Hur det går. Klarar jag det? Klarar jag inte. Jo, det gjorde jag. 4-1. Tack för mig. Vi ses nästa gång.